Hallå allihopa, välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt av Football Manager. Idag ska vi köra Allsvenskan igen och det är match mot Mjällby. Jag har stora problem, jag har skador på Davis bland annat. Kärrblad är utvisad, eller han är rött kort så att han är borta i match. Så Skogmoen går in där och Björnsson, den nya islänningen, går in på den positionen. Han ser ut så här. Ser helt okej ut tycker jag. Värd mellan 92 och 105 miljoner. Jag köpte in honom för ganska mycket pengar. 100 miljoner köpte jag in honom för. Så det är mycket pengar som man kostar. Men ja. De där 100 miljonerna var ju inte 100 miljoner direkt, utan det var uppdelat på ja, två avbetalningar också. Så att det är väl 50 först tror jag det var, som var 25-25. Så att det är inte 100 direkt. Men annars så det är de förändringarna i laget sen sist tror jag. Och det är bara att köra igång. Vi har en grej till att gå igenom innan. Är att vi har Champions League nu. Vi har Champions League. Vi möter Inter. Efter den här matchen så har vi match mot Inter i Champions League. Sen har vi Lens. Lazio. Real San Sebastian har vi mött förut. Milan. Fulham. Det här året. Nästa år har vi PSG och Chelsea. Oh my god. PSG och Chelsea. Och det är väl samma som förut tror jag. Topp 24 för att komma vidare. Ja. Exakt. 30 miljoner för vinst. 10 miljoner för oavgjort. 0 när det är förlust såklart. Men vi har fått 158 miljoner tror jag det var. För spel i Champions League. Så vi har gått 268 miljoner plus den här säsongen. Än så länge. Vi har 931 miljoner i budget. Det är ganska bra tycker jag. Så att ja. Det är rätt okej okay, tycker jag. Budget. Men vi ska dra igång den här matchen i alla fall. Annars är det inga vila lite spelare sådana här bara. Men det är de ser ut för att kunna vara fit for fight tycker jag. Jag har räknat ut att jag måste vinna tre matcher till. Om mina motståndare vinner alla sina matcher som är kvar så måste jag vinna tre matcher till. Sen är jag klar mästare. Så att vi kan bli klara mästare väldigt tidigt i år om allting går som det ska. Men det är vi ska vinna matcher också. Och så kommer Champions League-spel. Sen blir det liksom det blir mycket. Mycket spel. Små vilostunder bara. Kommer inte bli mycket träningar. Kommer bara bli typ vila mellan varje. Den matchen ska vinnas till att göra det. Som sagt, vad vi kan bemästa det väldigt fort. Vi kan bemästa på två matcher om det är så att det vill sig väl. Så att, ja. Allting hänger på vad jag gör, vad allting hänger på vad de gör, så att vi gör så här att vi tar bort yttermina i centrala anfallen, centrala mittfältan här. Så får mina två mittbackar sköta försvaret när det kommer till anfallen. Vi gör det i egen händer, kan ni vinna allsvenskan. Jag tycker inte jinxa någonting här. Mm.
Vi har hemmaplan i alla fall den här matchen. En viktig match för Motala. Som sagt, vi kan bli klara mästare inom ett par matcher om allting går som det ska. Vi måste bara se till att fullfölja det sista här nu. Och inte liksom slappna av, utan göra precis som jag gjort under hela säsongen. Ta en match i taget. Ge allt varje match. Träna bra. Mer kan vi inte göra. Skador har vi haft jättemycket i början på säsongen. Men vi har klarat oss undan det ändå. Vi har bytt av med skador på mittbackarna. Både David och Minos var borta samtidigt. Vi är ändå vann mot topplag. Så att vi är ett starkt lag. Ett mycket starkt lag. Det gäller bara att vi ska behålla alltihopa. Och inte se till att förlora. För våra matcher så kommer vi klara det här. Björnssons första match också i Motala-tröjan. Så att han kan vara lite ringrostig. Mackname med en jättefin räddning. Han får handen på den. Björnsson är väl typ 1,95 tror jag nu. Så den är helt okej lång i alla fall. Kim, stolpen för Kim. Åh, det är bra frisparkslag. Lite för nära kanske. Det var lite för nära. Vi har tränat återigen på hörnor. Björnvik. Jag hoppas Martucci och Diaz kan göra mål idag. Det är vad det behövde. Sagt vad det är så nära nu. Jag vill inte börja liksom förlora matchen nu när vi ska spela Champions League också. Sen att vi är så nära på att vinna Allsvenskan för andra året idag. Och vi har gjort en kanonsäsong så här långt. Två förluster, två oavgjorda med den här matchen då. Nu är inte matchen klar än, men Minos var nära. Det är svårt att komma igenom känner jag. Det är väldigt tajt. Vi måste låsa upp dem lite. Nu kommer låsningen där. Kasaran i mitten. Diaz! Där har vi 1-0 för Motala. 27 minuter tog det. 28 minuter tog det.
passningen av Kim. Kassan gör det jättebra, lägger bakom ryggen. Diaz. Ja, det är snyggt. Jag tror Casaran kommer göra väldigt bra jobb som ytterback, alltså. Det är en känsla jag har. Det var också därför jag så valde att sälja Rocco. Björnsson har varit helt okej, 6,8 rating första halvlek och så att han är ny i klubben också, så att första matchen han spelar. Kassaran bestraffas för oskyldigt spel mot Kebbe. Okej, det var ju tvärtom. Nikolik. Ja, det är mål igen. Kim i mål. Kassaran återigen med ett inlägg. Då tar han nicka vidare. Kim med lite tur träffar spelare. Styrs in i bortre. Åh, stolpen! Ja, Motala tar ett steg närmare SM-guldet. Matukis med bollen. Matuki! Alessio Matuki är mål igen. Så jag menar, hur långt kan den här 16-åringen gå alltså? Han har näsa för mål utan tvekan.
Passar han 8,4 i rating. På en position han inte är 100% van med. Och han gör det bättre och bättre för varje match alltså. Han kommer bli bra ytterback. Och Matuki igen, finläge Matuki. Och det är rätt i målvakten. Otroligt fint spelat. Kommer göra ett 5 tidiga byten runt 17 minuten för det är en match i Champions League om några dagar. Kim är 4-0. Motala leder med 4-0. Vi ska göra byten. Vi gör det snabbt här nu. Quartara får vila in med allt det kär kan få spela. Janvik kan få gå ut också in med Beimo kommer in där. De som är absolut Menos ska vila in med Angelo. Tre byten. Kassaran kan vila. Det är fyra byten. Matuki får vila in med Dudik. Ja, det är 4-0 i Motala och det här är återigen en jättefin kombination där mellan spelarna. Elfsborg har spelat 1-1 just nu och Elfsborg är ju en av kandidaterna för att jaga mig bak där. Jag såg inte om Djurgården har spelat eller inte, men jag såg bara att Elfsborg spelar i alla fall. Det var 1-1 i den matchen. Diaz nickar över. Motala tar en riktigt stark hemmavinst igen. Även om det här laget inte är ett av de bättre lagen så vi gör ändå det vi måste göra tycker jag. 4-0, vi är mål i både första och andra halvlek. Fantastiskt mål förra matchen tror jag. Oho! Langfeldt insidan stolpen. Fint skott också. Nej, Motala spelar bra. Mycket bra. Jag är jättenöjd med den här matchen så här långt.
försök. Det var bra försök i alla fall. McNamee nådde inte bollen riktigt, men ja, 4-1 just nu. Och det är 5-1. Kolla du dit. Fin passningar. Dudek till Bejmo. Bejmo tillbaka. Han visar också. Dudek visar. Den här rollen han fick den. Han förvaltar väl. 5-1. 5-1 är väldigt bra. Samspel. Kolik. Ah, stolpen igen via målvakten. Det kunde ha varit en 6-7-1 här alltså den här matchen. Motala spelar verkligen bra. Skilda laget. Matchet är ut mot Motala, vinner hemma med 5-1. Mycket, mycket, mycket bra. Matchen spelar, finns inte mycket mer att säga om det. Så nu ska vi kolla hur det gick i de andra matcherna också. Vi måste vila. Spelar dessutom truppen. Den och den. Ni har redan vilostatus. Så ni återkallar till träningen. Även du ska återkallas till träningen. Sen kör vi. Så. Och sen kör vi. Ni ska ta och vila i 3 dagar åtminstone, tänker jag. Vi måste vila spelare, det är bara så. Kasaran återigen, alltså matchens spelare, han är riktigt duktig. Han växer in mer och mer i den rollen som ytterback istället för anfallare.
Hur gick det i övriga matcher då? Elfsborg tappar mark. De fick bara en poäng i den här matchen. Jag tog två poäng till på dem. Så 14, 15 poäng nu till Elfsborg. 3, 6, 9, 10, 11, 12. Det är fem förluster. 29 på 29 matcher. Så det kan räcka med att jag vinner en match till. Vinner, förlorar Djurgården eller spelar lika. Spelar Djurgården lika eller förlorar nästa match. Så är det klart om jag vinner en match till. Och nästa match matchar Malmö FF hemma. Jag tror jag är hemma eller borta. I allsvenskan, nästa allsvenska match alltså. Ja. Frågan är när jag spelar Djurgården då. När spelar Djurgården, det är frågan. Djurgården spelar den 11:e. Idag spelar de mot Helsingborg. Jag hoppas Helsingborg kan spela en bra match. De slåss ju ner i botten. Men kan Helsingborg ta poäng? Kan Hammarby tappa poäng? Så är det bra också. Då kan det vara klart för nästa match. Rent tekniskt sett, för det är ändå jag ganska många plusmål. 26 mot 48, så att det ska mycket till om man ska tappa, ja, 20 mål, 22 mål liksom. På de återstående fem matcherna. Eller något sånt. Det liksom är... Den möjligheten är ganska liten. Visst, det går ju såklart. Jag ska inte säga att det inte går, men... 350 till 500 miljoner, 4000. Mycket pengar. Ja, Djurgården vann. Djurgården slåss fortfarande. Vet du, de är 13 poäng bakom mig. Så 4 vinner. 28. 28. Jag har råd att tappa 4 matcher. Så 2 matcher till måste jag vinna. 2 matcher till måste jag vinna dem. Eftersom att Djurgården vann nu. Så att, ja. Det är tighter uppe i toppen under mig där. 51 poäng Djurgården och 49% poäng i Elfsborg och 45 Hammarby, 41 Göteborg. Men än så länge känner jag mig trygg. Jag känner mig lugn faktiskt. Väldigt lugn, för att jag har gjort det fantastiskt bra. Det är bara så. Jag har förlorat minst i Allsvenskan. Jag har minst oavgjorda i hela Allsvenskan. Jag har mest vunna matcher i hela Allsvenskan, så att jag har mest mål i hela Allsvenskan. Kollar man målen här så ser man 22 mål där, och Alessio Martucci i sin debutsäsong ligger sexa. Sen har han gjort 12 mål. Det är på 19 matcher, det är bra. Det är väldigt bra. Så att, ja, nej, jag är jättenöjd med. Bra debutsäsong för honom. Oh, Hammarby förlora. Det missade jag förut. Hammarby förlora. Då är Hammarby i princip borta från tävlingen. Hammarby och Göteborg är typ borta. Det är Djurgården och Elfsborg möjligtvis som kommer kunna göra någonting åt det här. Men jag tror att det redan är... Mitt är sällan med 14-0. Korkus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mål av Korkus. 7 mål av Korkus. Jesus. Han har bara ett år kvar på sitt kontrakt. Vi har... Dasulan kontraktsförlängning också, så vi lägger in den. Så 3 år till nu då. Går nu 43 sats. Ja, nej, det är jättebra match tycker jag av Motala, den här matchen att vinna igen, och det ser bra ut som sagt va. Det ser väldigt bra ut. Men det var allt för den här gången. Tumme upp klippet, så ses vi nästa. Ha det gött. Hej då.